Hej hej! Ja. Nu är det fredag och då är det sång och musik ifrån denna stugan. Ja, du kunde ju det här utan till. Ja, det får vi se. Så nu ska vi för första gången sjunga en låt utan avbrott. Ja. Det kommer gå till historien. Skrattar du? Du sa att du kunde den här. Ja. Okej. Okay. Du har ludd på hakan. Ja, men det, nu var det ett avbrott här då, innan vi börjar. Ja. Okej. Okay. Sätt dig lite närmare. Du syns ju. Jo, jag syns när vi väl börjar. Okej, okay, ja. Så vi tar ingen fingerspel då. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrigt. Då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar. Jag gör hela kohagen grön. Och nu så har sommaren kommit, för jag har just tagit bort snön. Han var ju gapar. Lite lenare kanske. Nu var det ju faktiskt du som avbrott. Okej, förlåt. Vänta, vilken vers är det? Nummer 2. Ja, det står ju 2, ja. Jag gör mycket vatten i bäcken, så där så det hoppar och far. Jag gör fullt med svalor som flyger och myggor som svalorna tar. Ja. Jag gör. Du får ju sluta med dina jävla tecken. Nu blir det ju ett avbrott. I alla fall. Okej, du ser. Där då. Var? Nej, fan. Jag gör löven nya på träden och små fågelbon här och där. Jag gör himlen vacker om kvällen, för jag gör den alldeles skär. Vad fan? Och smultronen gör jag åt barna, för det tycker jag de kan få. Och andra små roliga saker som passar när barna är små. Nu kommer jag. Och jag gör så roliga ställen när barna kan springa omkring. Då blir barna fulla med sommar och bena blir fulla med spring. Ja, det var bra, det var bra. Ja, du snorar ju hela tiden då. Inte hela tiden kanske. Nej, men lite. Det var en sommarlåt då. Ja, vad är det nästa gång då? Var det något mer? Engelsk, eller så vi pausa och leta upp kanske. Nej. Det tar lite tid att bestämma sig, men vi kanske ska köra på den här först. Ja. Det gör vi. Mm. Hej Svice. Hej. Vi kör lite sommartema här då, så pappa kör en liten. Okay. Solen glimmar blank och trind, vattnet likt en spegel. Vimpel sträcks med en. Nej. Småningom så blåser vind i det fanna segel. Vimpen sträcks med en i år. Olle på en höbåt står. Höbåt står. Kerstin ur kajutan går. Skjuter lås och regel. Det var snabbis. Mm, glad sommar på er. Ja. Och glad fredag. Just det. Tjingeling. Ja.